tack när jag får möjligheten att prata så här inför rörelsen, som en del kallar den. Underlätta för de många hockeyengagerade människorna där ute i landet att bedriva bra verksamhet och göra det så lätt som möjligt. Lätt att göra rätt. Så att det är inte bara forskningen vi lutar oss emot, utan vi lutar oss också mot den enorma erfarenhet som finns i hockey-Sverige kring hur man utvecklar hockeyspelare eller människor som har valt att spela. Hemmaplan för mig betyder att man känner sig trygg, känner sig bekväm i den miljön man är i. Vara sig själva, se till människan. Jag känner mig hemma när jag spelar på hemmaplan. När jag är på is så känner jag mig fri. Bäst med hockey är att man får vara med. Alla är vänner, inga ovänner. Vi alla är vänner med varandra. Det viktigaste för mig som förälder är att barnen känner sig trygga så fort de går in dörrarna. De blir sedda av våra ledare och sina medspelare på laget. Och att de är där för att de har roligt, inte vad de är. I min roll som socialförvaltare i laget är det ju att alla känner sig riktigt välkomna när de kommer. Att allt finns på plats och att alla blir sedda. Som förebilder är det jätteviktigt att visa alla att man går i bräschen. Man visar att man är 100% fokuserad. Man säger hej till alla och respekterar alla. Och vi som är förebilder måste ju ta ett jättestort steg att visa de här yngre och andra som finns i klubben hur man ska vara. Och där har ju ledaren naturligtvis redan en avgörande roll. Och jag vet inte, ni själva har väl idrottat någon gång i livet. Kanske inte med hockey, spelar mindre roll egentligen. Men om man tänker sig tillbaka på sin barn- och ungdomstid och försöker tänka, vilken är bästa ledaren som jag minns? Och vad innebar den personen för min egen utveckling, min personliga utveckling. Men helt klart är att all forskning som jag har kunnat ta del av talar om att det finns egentligen ingen anledning att börja selektera eller välja bort eller välja till tidigt i åldrarna. Utan ju längre du kan vänta, desto större chans är att du får flera duktiga individer som kan och vidare upp i utvecklingen. Och ni tänker, ni som kan matematik, har ju sett sådana här normalfördelningskurvor. Känner vi till vad normalfördelningskurva är? Och det är så, det är också Jean Coutier-forskning. De här som är längst här borta, längst fram, de kommer att lyckas ändå, hur vem gör. Om de heter Peter Forsberg eller Mats Sundin eller... Alltså de kommer lyckas, hur vem försöker förstöra dem. Så kommer de att lyckas. Men det intressanta är ju den här stora pucken. Hur ska vi hitta russinen i den kakan? Och också skapa ett livslångt intresse för ishockey. Så att vi så småningom kan bli Sveriges mest engagerade idrott. Det är ju det som är det intressanta i det här. Den tredje principen, anpassa träning och match efter målgruppen. Och då tänkte jag bara sticka in. Nu har vi plötsligt landat på myren. Och det här är då fjärdedelsytor. Och det här är sjättedelsytor. Att anpassa spelformerna efter ålder och mognad.
träna mycket. Bara det är allsidigt, att man får möjlighet att återhämta sig och vila, att det sker på barnens egna villkor. Det är definitivt inte farligt att träna mycket. Alltså när jag var barn, så det var ju, alltså det handlade inte om 50 minuter och knappt svettig därför att jag hade stått i kön, utan det var ju 5 timmar om dagen som jag levde om. Och även ledarskapsdelen, förstår ni och anar ni, i tränarutbildningen kommer ju att påverkas. Och jag tänker bara lyssna på den här killen. Senaste tiden har det bara varit att det är ingen som har vågat spela. Utan alla är rädda för att göra misstag och rädda för att inte spela. Då är det inte mycket som händer ute. Och det har visat sig att liksom, de andra lagen som vi har mött nu, alltså, de har lekt med oss. Det har inte varit att vi inte jobbar hårt. Utan det har bara varit att man tänker inte, man bara kör. Det blir lite att man spänner sig och man oroar sig lite mycket för att man inte ska göra fel så att coachen blir förbannad jag tror det var en snabbhållseffekt som har blivit ännu värre och värre i längre tid det har gått.